Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon och hjärtligt välkomna till det 249:e avsnittet av Fotbollsmorgon. Vi sa ju i höstas att det var lite vikarie när jag satt här. Så det är väl lite det igen, det var väldigt länge sedan. Och det är ju nämligen så att Axel Insulander är borta idag för att han ska simma Vansbrosimmet. Mm. Han håller ju på med den här klassiken. Så... All lycka. Vad sa du? Att... All lycka. Ja, till honom. Ja, ja. Ja, verkligen. Och jag ska säga det också att han hade kunnat blivit historisk tillsammans med dig idag, Fabian Ahlstrand. Yes. Men det blev han inte. Jag är glad att han väljer att bli det i hela Sverige istället. Ja, exakt. Vadå? Alltså, gör en svensk klassiker. Ja, jo, det är sant. Och, men det har många gjort. Det jag gör idag, det har ingen gjort. Ja, vi ska precis säga. En fotbollsmålklassiker. Vi ska precis säga vad jag har gjort. Jag heter Grand Slam. Otto gör med oss här idag också. Ja, tack. Vi tycker det är väldigt kul att, jag menar, att vi slänger in oss som egentligen är bakom kameran lite också. Mm. I programmet. Ja, det, det är också Ottos sista dag innan semestern. Ja, det, sen kommer det... också Ottos sista dag. Ja, det är Ottos sista dag. Men jag menar i alla fall, du blir historisk i fotbollsmorgons sammanhang. Ja. Vill du säga varför? Ja, nej, men jag har gjort alla sändningar den här veckan. Exakt. Måndag till fredag. Det är ingen annan gjort. Ingen tidigare som har suttit i studion måndag till fredag förut. Precis. Så, dock, eller jo, det finns, ganska, det finns det. Och det är ju vi då. Det sa vi igår. Kan du dra, vill du dra ditt argument som du kommer när vi sa att vi är här varje dag? Nej, men det är lite som att säga att en, om en tennisspelare vinner 10 raka Wimbledon. Mm. Då kan man säga att tränaren också har gjort det. Ja. Haltande. Den är haltande. Men jag fick ju inte någon betänketid. Jag borde fundera på en bättre till idag. Men ni förstår vad jag menar. Ja, du har väl haft en ganska lång betänketid ändå från igår. Jo. Men du kanske har haft fullt upp med annat. Men det är bra jobbat. Mm. Ja, det är det. Alltså jag säger, om det skulle vara en, om man skulle få en Wikipedia-sida, skulle det vara på femte raden. Han är den första som tog fotbollsmorgons Grand Slam genom att vänta vara nu, du har ingen Wikipedia-sida? Nej. Det är ju nästan läge. För, jag menar, det kan väl vem som helst knoppa ihop. Man behöver väl inte vara admin. Knoppa ihop den och då ska den med. Jo, men alltså, det är Fabbe och på din tröja, Avantgarden, som inte har det. Ja, Avantgarden inte heller. Mm. Mm. Du har ju en transfermarkt-profil, går in på här och kollar här. Du är bäst som högerback, säger den. Ja, det är bara main position, right back, other position, left back. Ja, men du har ju med här att du gick till Banyul City. Ja, ingen klubb med det. Nej. Ja, med Fabian Hans Erik Ahlstrand. Ja, men om det är någon där ute som är vass på Wikipedia, så skapa en profil till Fabbe. Vi har ju ett ganska fullspäckat program idag. Har du koll? Nej, inte jättekoll. Jag tror inte att det är någon där kort, men... Jag såg att du var inne och kollade vid körschemat lite igår. Men i alla fall... Vi kommer ska... det fram igen, ja. Det här med tränaren har... och... Ja, exakt. Verkligen. Bryr sig inte. Nej. Men vi ska i alla fall 8:15 ska vi börja med programmet om en stund då, och prata med Axel Lindahl. Mm. Han gör ju saker som är bra både på och utanför planen. Gud ja. Mm. Har du koll? Någorlunda. Någorlunda. Vi lämnar det tills dess, tycker jag. Sen ska vi såklart ta med oss Myggan. Mm. Han har en trippel inför helgen. Och han har även med en liten bonus som han skickade. En bonus, Janne. Och 8:45, Otto, ja. Då ska vi ju, alltså vi har ju inte riktigt kunnat släppa den här allsångsgrejen på redaktionen. Och det har ju varit, jag menar, sen vi hade med oss Bosse och hela Sarek-grejen. Så förhoppningsvis så ska vi faktiskt ha med oss Pernilla och Christian då. Mm, det blir spännande. Ja, det blir. Vi har inte kunnat sova i natt. Nej, exakt. Ja, det ska bli kul att reda ut det där faktiskt. Mm. Det finns ju många frågor. Ja, verkligen. Och sen så ska vi avsluta programmet med, vi har ju inte hunnit med att köra Sveriges bästa förlorare. Nej, just det ska ju vara en, ja det kan vi ta senare, men det ska ju bli en liten summering. Exakt, alltså, alltså de går i paus. Ja, en del av någon match kvar i helgen och sådär. Sen är det, kommer igång igen i början av augusti. Mm. Så det blir väl lite uppehåll nu, mm. Men jag har lite roliga grejer att bjuda på. Mm.
Bra. Vi får ju också, ska jag säga det, att efter vi, du och jag åkte till Grimsås och kollade på Division 6 derbyt. Så det, vi får ju väldigt många meddelanden där många vill att vi ska komma till deras föreningar. Mm. Och det glädjer oss väldigt mycket. Alltså vi egentligen, om vi fick välja hade vi åkt varje dag. Alltså åkt runt varje dag och gjort content på det där. Ja, men det är ju svårt. För att du ska ju också sitta här och göra en Grand Slam. Ja, exakt. Det Nej, men det är absolut. Det är någonting vi ska titta vidare på att göra i alla fall. Och komma ut till olika vallar runt om i Sverige. Och förankra oss i den lokala fotbollen. Bra. Vi har en temadag idag. Det är hudvårdens dag. Det känns som att du sitter inne på en bra hudvårdsrutin. Jag och Fabbe har inte direkt någon rutin. Ni har ingen alls. Jag har den där jag kör i deo. Jag har ingen deo. Men vadå hudvård? Klassar man inte som ansikte? Inte hudvård, nej. Nej, men... Nej, men jag förstår vad jag menar. Och shampoo och... Ja. Nu, du kör men, parfym? Nej, deo, sa jag. Ja. Kör du, Fabbe, kör du den här 5-1-lösningen? Ja. Ja. Hår, huvud. Hår, grym. Huvud. Hela kroppen. Ja. Men du, okej, jag tänker om du, sen du lämnade singellivet, om du hade liksom utvecklat det. Nej. Nej. Det är bra. Men, jag tror inte på sånt där. Nej. Jag tror att hudvårdsprodukter är bara dåligt i längden. Men du då, Viktor? Jag har faktiskt en så här kräm som, för apoteket, som man, när jag duschar, som jag kör i ansiktet. Och sen så slänger jag på lite så här, någon sorts lotionkräm också efteråt. Så jag tvättar, jag har ändå en liten hudvårdsrutin. Cetaphil, tror jag. Och sen när rynkorna kommer nu 45, undrar du varför? Ja, det är så. Ja, tror. Ja, det är det jag tror. Det är därför jag inte har att göra. Okej, det tror jag. Men aha. Mm. Men alltså så här, annars blir man lite torr ofta. Ja. När kom hudvården? Historiskt. Jag tänker liksom att de inte kommit till liksom forskningen. Nej. Till dåligt. Kan inte du ha det som gräv till nästa vecka? Ja, ja, men kanske. Ja. När kom hudvården? Det var länge sedan du Fabbe tipsar, men nu kommer den. Sluta med hudvård. Den är ju ändå, alltså tänk ändå vilken enorm business det är. Hudvården. Ja. Och att du kliver in här och börjar dra dina trådar för att stoppa den. Men det måste väl vara samma sak då, men tänk allt smink. Vad tycker du om det då? Det kan ju inte heller vara bra. Nej. För... Nej, sluta. Ja. Punkt. Okej. Okay. Men det är ska man göra en fotbollskoppling här, så tror jag till exempel att sånt här vad heter återhämtningsgrejer, alltså såna här byxor och sånt. Mm. Det tror jag bara är, om du börjar med tidigt utan någon speciell anledning, tror jag att det är dåligt. För att kroppen Har du någonsin varit skadad? Nej, knappt. Och jag har aldrig använt liksom, någon så här... Har du varit duktig med att stretcha? Ja, jag tror inte på stretching. Jo, det tror jag mer på. Jag tror mer på jobba förebyggande med att låta kroppen återhämta sig av sig själv än hålla på med massa isbad, återhämtningsbyxor och så här. Jag tror skapa vanor med att få kroppen att bli van att återhämta sig av sig själv. Liksom. Mm. Men det har vi har ju ändå pratat lite med Max Bell om hela den här grejen. Ju. Senast var det Vinicius Junior som har den där, någon sorts kammare där han går in och ska återhämta sig och sådär. Men det Max sa är ju att det ger ju inte så mycket. Men att det kan ju vara för dem att skapa en vana, att det liksom, det finns så mycket placebo i den här grejen att det är viktigt i din rutin så. Jo, så kan det ju såklart vara. Men det behöver ju inte säkert inte. Alltså. Tror att det är dåligt bara att göra de grejerna. Är inte dåligt, alltså snarare att så här, kroppen, alltså du kan lära dig att få kroppen att återhämta sig mer av sig själv än att behöva hjälpmedel att återhämta sig. Mm. Var det många i med typ division 1? Och så som håller på med de här, de här byxorna, du vet. Det var en del. Inte vad minns på rakar, men det är saker man gör mest hemma, kan jag tänka mig. Ja, det är sant. Vad kostar ett par sådana här? Kan det kosta 20 000 kanske? 20 000? Säkert. Ja. När vi var... En månadslön i division 1. Men det är inte ens mest. Månadslön. Ja. när du var i Australien, så du hade ju en lagkamrat från Kanada. Han hade ju dem. Ja. Exakt, jag var med dig när du testade dem där en gång. Ja, just det. Hur kändes det? Ja, det är bra tryck i dem. Finns det rörligt på det här? Nej, jag har någon bild. Mm. Det har jag, som vi kan slänga ut. Men det finns tyvärr inte rörligt. Mm. Vad säger man? En gång, ingen gång. Det gör jag aldrig om. Ja, men jag tror dock inte jag har en bild när du har dem på dig. Nej. Tyvärr. Jag tror det är din lagkamrat Anton som hade på sig. Så fortfarande är kvar i Melbourne.
Ja. Men på tal om sådana rutiner och skapa vanor och att man inte kan ge upp det. Mm. Det är ju intressant. Jag såg att fotbollsjournalen gjorde någon sån grej igår om matchdagsrutiner med Malmöspelarna. Ja, det missar jag. Vi borde fråga Axel mer om matchdagsrutiner och om han har något. Alltså, fotbollsspelare är ju så skrockfulla. Ja, verkligen. Vilket också är dumt. Ja. Eller jag gillar det också. Mm. Men jag tror att han är väldigt skrockfull. Det är inget som tennisspelare. Ja. Det är så sjukt när man tittar bara på matcherna. Vad de har för sig. Ja. Nej, men det är allting. Just det var Söderling som väntade ut Nadal, va? Ja, men det var ju dock att psyka. Ja, precis. Ja. Men det är ju för att han är skrockfull. Han vill ju gå ut sist. Ja, alltså Nadal är ju verkligen värst. Mm. Alltså om man bara kollar en match när Nadal, när han ska gå över linjen. Han måste ju kliva över med, jag tror det är vänsterfoten först. Och han sitter och ställer sina vattenflaskor. Ja. Han sitter och bara håller på så här, helt maniskt. Varje serv också. Ja, alltså. Hur många folkar sig och... Alltså exakt de här, ja. Stefan Holm. Ja. Ja, men lite så. Såg ni mig igår? Nej, jag såg inte. Jag fick bara... Nej, jag var tyvärr och faktiskt och spelade golf. Och det gick dåligt. Och så jag var verkligen bara ledsen när jag märkte att jag hade missat tennisen. Men du såg inte heller, va? Nej, jag räknade ju med stortorsk. Ja. Inte. Men det är så dumt att man inte hoppar på dem där. Ja. Att man är sen på bollen efter. Och att nu är det ju för sent. Varför ska man hoppa på... Ja, nu kan vi inte kolla på. Det är som när Söderling pratar i Franska öppna. Ja. Det blev ju kul till slut, men man kände ju hela tiden att... Men jag kollade Murray mot Tsitsipas. Okay. Den matchen fick de ju... Den spelades ju klart idag. Var det mörkt eller regn? Ja, eller bara, det är väl... Jag tror snarare att det är någon de pratade om då, att det är någon regel att om det är ett visst klockslag eller så ska de bryta och spela nästa. Men 2-1 set till Murray i alla fall. Mm. Ah, han slut sitt. Ja, men just det, din slut. Men ja, det kan vara så att de kanske spelar klart matchen. För kommentatorn han säger att de kommer flytta match till imorgon. Eller skjuta fram den. Mm. Och då bara så här, då stängde jag av tvn och bara, nu är det dags att gå och lägga sig. Men det kanske, jag tror att det var. Ja, den ska fortsätta. Matchen är inte färdigspelad. Ja. Ja, men alltså, bara, vi ska inte bli för tennis morgon av oss. Men det är ändå, alltså att Ymer slår ut Taylor Fritz. Världsnian. Ja, och många har ju säkert kollat på den här tennisserien på Netflix, likt den här Drive to Survive som de gör om alla. Dålig. Ja, jag tycker kolla McEnroe-dokumentären istället. Ja, exakt. Nej, men de första avsnitten, sen släpptes ju ett gäng till nu inför Wimbledon. Jag kollar på dem också. Jag tycker det blir lite bättre. Men i alla fall, Taylor Fritz är ju med väldigt mycket. Så man har ju ändå skapat någon sorts relation till honom från serien. Och nu ändå att Ymer går och slår ut honom. Han har ju också lite issues. Det har väl Ymer också. Det var väl inte så länge sedan han smällde sönder domarbåset. Stoppade upp pengarna i skjorten. Ja, exakt. Ja, men i alla fall. Och jag menar, Ymer möter ju den colombian nu i tredje rundan som är 85 i världen. Så ja, goda möjligheter att ta sig till... Alltså fjärde rundan, det innebär väl åttondelsfinal, tror jag. Och redan garanterar 1,8 miljoner kronor i prispengar. Ja. Trevligt. Älskar Ymer, den lilla. Ja. Vilken vattendelare han är ändå. Mm. Jag såg att Jesper var ute och svinga, alltså Hoffman var ute och svinga på Twitter. Att han kunde inte glädjas, skrev han med Ymer. Jag ångrar att vi inte tog upp det, eller tog med den bilden, men Davids story igår. Ja. Det var väldigt, han känns väldigt gammal då. Fjäll? Ja, han lade upp en bild på Ymer. Ja. En väldigt svartbit bild. Fin bild. Ja, en väldigt fin bild. Men den passar inte alltså storyformatet. Så den kapas ju liksom. Ja. Just det. I en kvadrat. Ja. Och så skriver han bara, imponerande seger, punkt. Men David är en boomer. Ja, så är det ju. Okej, vi ska ju precis prata med Axel. Men vi ska väl nämna då, jag tycker det var lite skralt på födelsedagsfronten. Men en som fyller år idag, det är Alberto Aquilani. Okej. Okay. Han fyller 39. Fy, vad trevligt. Ja, fin spelare. Jag tänkte säga, det känns som att du ändå gick igång lite på honom. Ja, jag gillade honom. Nej, men jag gillade den andra. Som var lik honom. Fiorentina mittfältaren. Montolivo. Ah. Han gillade jag. Mm. Jag blandade ihop allt bland de två. Var rätt lika med sitt långa hår och samma position. Och lyckades aldrig riktigt. Nej. Han kan vi inte lira fortfarande. Nej, han la av 2018, men han är ju bara ändå fyller 38 liksom. Han är tränare idag i Pisa. Okej. Mm. Vår stad. Ja, exakt. Vi var ju där. Ecke jävla pissstad.
Ja, den gör man ju på 20 minuter. Ja, verkligen. Till alla som planerar sin resa. Åk bara över dagen. Ja, bli inte så där över natten. Ja. Faktiskt. Gå till det jävla tornet. Käka något gott. Och sen dra. Ja. Ja. Men kan du nämna tre klubbar Aquilani representerade? Han var väl i Liverpool. Mm. Han var väl i Milan. Mm. Han var väl i Fiorentina. Nej. Där trodde jag verkligen att du hade varit in och kollat köra och sett att, och så och kollat upp honom. Men nej, ja, där gick du bet. Spelade i Roma också. Han var också på ett lån i Juventus. Jo nej, han var i Fiorentina. Förlåt Fabbe, fan han var där i 3 år. Du har rätt, du hade gjort din research. Bra jobbat. Okej, okay, vi har något födelsedagsbarn till som jag ändå vill ta upp. Men vi får helt enkelt komma tillbaka till det lite längre fram i programmet. För det är nämligen så att nu ska vi ta oss söderut till staden som enligt många är landets bästa sommarstad. Och där huserar ju en ytterback, en högerback som heter Axel Lindahl. Och han har ju det senaste dygnet fått uppmärksamhet i diverse kanaler. Och denna gång då inte på grund av hans fina prestationer på planen, som han också brukar få. Men för det är en aktion han har gjort utanför den. Och det är nämligen så att det var en 86-årig dam som här i dagarna föll med sin cykel. Och precis intill olyckan hade Axel då parkerat sin bil och var först på plats och kollade till denna Ulla som hon heter. Och det hela slutade med då att han tog med henne till sjukhuset i sin bil, som jag förstod det. Och ja, men en väldigt fin gest. Och nu har vi då äran att ha med oss den stora hjälten. Vi säger god morgon och välkommen till fotbollsmorgon, Axel Lindahl. God morgon. Det är du och ett gäng måsar, låter det som. Ja, låter det för mycket eller? Nej då, jag tror det funkar bra. Skriver du själv under på att Kalmar är Sveriges bästa sommarstad? Ja, men jag gör nästan det, för det är bra att säga på sommaren. På vintern är det ju helt dött, men nu på sommaren börjar staden leva. Mm. Det är Bull-SM här den här veckan. Oj, oj. Bull? Ja, det har jag sett, ja. Fy vad trevligt. Hela torget är fyllt, va? Ja, exakt, exakt. Ja. Är det Otto i studion också? Ja. Shout out. Hej. Ja, ni är från samma... Det är Lidköping. Ja. Mm. Det är till och med samma stadsdel, kan man säga. Oh. Stenhammar. Oh. Ja, men hur kommer det sig att det kommer så drivna personer från Stenhammar? Oj. Det är nog bara en tillfällighet, jag vet inte. Det är bara för man vill bort från stan kanske. Ja, så måste det vara. Ser du dig själv efter avslutad karriär flytta tillbaks dit? Nej, det gör jag faktiskt inte. Men man vet aldrig. Nej, det är du bra. Vad sa du? Gör du? Nej, faktiskt inte. Inte Stenhammar. Men åter till Axel. Ja. Axel, du pratade ju med Fotbollskanalen där du beskrev hela den här händelsen med denna Ulla som hade trillat av cykeln då. Så att hon var omskakad och förtvivlad över det hela som hade hänt. Ångerfull också. Och att du då hade försökt hjälpa henne att tänka rätt och förstå hur illa det hade kunnat gå. Kan du berätta bara, alltså, hur gick det hela till? Du stannade till med bilen mitt i stan, eller? Nej, alltså jag parkerade bilen där jag brukar stå med vid min parkering och skulle gå mot min lägenhet. Och så ser jag då Ulla liggandes på gatan, kanske 20 meter bort. Så ja, jag sprang bara fram och tänkte kolla hur det var med henne. Och så hade hon då väldigt ont och kunde inte resa upp på egen hand och kunde inte stötta på ena benet. Så eftersom jag stod precis bredvid där med bilen så tänkte jag att man då kör in henne. Så jag fick lyfta in henne i bilen och så körde vi till akuten. Ja, och väl på akuten då, var det du som liksom fick, var det du som kontaktade familj och hela den processen också, eller sköttes det av personal? Nej, utan vi fick ringa familjen från Ullas telefon då. Så ja, på den vägen. Mm. Och det slutade väl det hela med att ja, men hon var tvungen att operera, så? Ja, precis. Hon bröt höften eller lårbenshalsen eller fick någon spricka i. Så det var ju ganska allvarligt. Så, men ja, allting verkar ju bra nu i alla fall. Hon har lite ont och sådär, men och när vi har lite något värre. Mm. Har du haft någon kontakt med henne efteråt? Ja, framförallt med hennes dotter Elinor, men sen så pratade jag med Ulla här nu, det var i två dagar sedan. Så då var hon bara tacksam och berättade lite hur hon mådde för det.
Ja, det är ju, jag menar, det här är ju inte, det är inte heller första gången som du uppmärksammas för saker utanför plan. Vi har ju också den här klassiska Tinder-incidenten i Norge. Suckar. Jag har ju en förmåga, jag har en förmåga att nå rampljuset även utanför plan, så det, jag vet inte vad det är. Och vilka, om du får ranka de här två då, vilken håller du högre? Den här. Men det här blir ju också, det är ett bra skyltfönster för dig. Det här är ju perfekt för ditt dejtande, tänker jag. Det är byggande av personen Axel. Precis. Svärmorsdrömmen. Ja, verkligen. Men du Axel, snabb fråga bara. Jag läste att du bar Ulla. Stämmer det? Ja, precis. Alltså, med båda händerna. Det var så. Som en film. Det, precis. Jag fick ta tag i det hela benet och lyfta in den i bilen. Alltså, det kan ju vara en jättekonstig fråga, men om lårbenet eller vad det nu var är av, känner man det om man bär en person liksom? Känner man att det är någonting stökigt här? Nej, alltså jag försökte mer att inte komma åt det benet som var skadat. Sen var det liksom ingen stora sträckor, utan det var ju bara in i bilen, men ja. Nej, det var inte så att jag tänkte att lårbenet var av i det skedet, utan jag tänkte bara att hon har ont och hon ska inte i akuten. Mm. Nej, men alltså, så man kan ju enkelt säga så här, det är ju någonting varje människa ska göra och kliva fram om det sker någonting för någon en olycka. Så här, men jag tror inte att alla personer gör inte, kanske många, jag menar, som man är som svensk. Man kanske bara glider förbi och tänker, det där, inte vet jag, löser någon annan eller om man ser så här. Så det ska du ändå ha. Du ska ha en stor eloge för din aktion. Ja, tack så mycket. Men jag tror tvärtom faktiskt. Jag tror de flesta väl hade ingripet om man väl hamnat i sån sammanhang, och man såg ju också de alla som såg händelsen sprang ju faktiskt fram. Nu var det bara jag som var först på plats, och sen var det bilpasserande par som gick med, som också ville hjälpa till. Så jag tror verkligen att alla vill hjälpa till när man väl är på plats. Viktor kommer ju från Åland. Ja, exakt. Det är lite skillnad där. Det är jag som bara en skev syn på mänskligheten, antar jag. Men vi ska såklart prata lite om det sportsliga också, men jag vill också bara stanna till. Du hade varit och spela golf innan, eller hur? Ja, hur bra är du? Jag har 6,5 i handicap nu. Uff, ja, det är bra. Är ni många i laget som spelar? Inte tillräckligt. Det största problemet är att jag har svårt att få med mig folk i laget att spela. Så vi är väl 3-4 stycken. Vad säger det en icke-golfinsatt? 6,5 i handicap säger mig ingenting. Det är jättebra. Ja, men topp kanske 5, alltså topp 5% i Sverige som spelar golf kanske har 5 eller 6 eller lägre. Okej. Typ ändå, ska jag säga. Så. Ja, men det är väl något sånt. Men man har ju ganska mycket lediga eftermiddagar i fotboll, så det har blivit ett par timmar golfande. Ranka bäst banor i Sverige. Och varför kommer Läcke golfbana på första plats? Ja, men det är väl kanske för att man har spelat den så många gånger, så man vet att man kommer få en bra score. Det är någon hemmabana för eller? Ja, precis. Jag har inte spelat de här Brohå för de här riktigt fina banorna, men jag tycker Kalmarbana är riktigt bra, och även Ölands bana. Så, men ja, det finns många fina. Vilka tre, vad sa du, 3-4 som spelar golf i laget? Så visar vilka det är. Mm. Skrabb given. Ja, det är han väl. Du får säga ja eller nej. Nej, han säger att han har spelat. Man har aldrig varit med och spelat med oss. Okej. Sätra given. Sätra han spelar. Fast han är lite nybörjare. Men det var vi som spelade innan jag träffade Ulla. Då. En som inte spelar är ju Rajovic. Ja, nej, nej. Gustafsson. Han lirar. Han är leftare också. Ja. Man hade ju velat att Romario spelade. Han hade varit fin. Ja, men okej. Johan Karlsson spelade. Ja, vi kan inte få gissa varje namn. Säg, vilka mer är ni som lirar? Nej, men det är jag, Lars, Rasmus, och sen har vi en fystränare också som är med och spelar ibland. Så det är oftast vi. Där var man inte. Nej. Där var du verkligen inte. Det hade varit fint. Ja. Jensen då? Ha?
Jensen. Nej. Nej. Trist. Vi satte innan och pratade om så här återhämtningsbyxor. Är det någonting du håller på med? Ja. Nej, det är inget jag tror på. Som vet, bra! Gillar Axel. Ja. Men... Varför inte det? Nej, jag tror inte att evidensen är tillräckligt stark för att det funkar. Men ja, jag kan ha fel. Samma sak med hudvårdsprodukter. Ja, vad har du för hudvårdsrutin? Ja, precis. Jag ja, tar en dusch och sen kör jag bara hudkräm på hela kroppen, inklusive ansiktet. Så det är väl... Kanoderm. Inte mer än så. Okej, okay, men det är ändå mer än dig. Ja. Men okej. Okay, Snabbare, ja. Innan vi släpper Kalmar och Öland, för att du snackade om Kalmar och Öland. Fabbe ska ju till... Ja, ja, Kalmar och Öland. På söndag. Då kommer jag hälsa på. Ah. Fortsätter Bole SM då? Jag vet att ni spelar. Vad sa du? Fortsätter? Var det inte Bole SM? Jo, Bole SM. Bole SM. Är det då det är final? Ja, jag vet inte eller om det är idag som det är finalerna. Jag har dålig koll, men det är finalen fredag. Det är ett jäkla väsen utanför min lägenhet. Varför han inte missa? Fika I Kalmar? Matchen. Ja. Exakt, den fika med mig får du inte missa. Fabbe ska ju ta mig till Australien, har sagt. Ja, just det. Ja, exakt. Så du ska få 2% i den dealen, tydligen. Kommer jag överens om. Okej. Okay. Och jag tar 5. Mm. Men ska du gå på... Alltså Kalmar möter väl Elfsborg? Alltså jag ska ju dit med tjejen, så det är lite svår att sälja in. Mm. Vi ska på Värnamo, Djurgården. Mm. Sen ska vi förhoppningsvis på Norrköping, Halmstad på måndagen. Okej, okay. 3 kan vara lite för mycket på 4 dagar. Ja, jag fattar. Men okej, okay, Axel, lite fotboll då. Skulle du säga att Kalmar FF 2023 är bättre än Kalmar FF 2022? Jag tycker vi är lite mer hotande i år och kommer till lite fler lägen, och jag tror vi har gjort fler mål också. Sen tycker jag vi är bra på ett annat sätt. Förra året var vi lite mer possession-riktade och kanske dominera matchen lite mer. Men ja, som jag sa, jag tycker vi är lite farligare offensivt i år. Saknar ni några spelare med lite speed som du har, tycker du? För när jag tittar på er så ibland så tycker jag att det är nästan bara du som kan erbjuda liksom det. Kanske Rajovic också, med det här djupledshotet och fart i ert lag. Ja, jag vet inte. Jag tycker vi har spelare. Jag tycker Noah är väl den spelaren som kan kan utmana och ta sig förbi. Och sen har vi även har ju värvat en ny danska nu, Jakob. Så ja, hur är han? Ja, jag tycker vi har... Nej, han är duktig. Han har bara tränat nu i en och en halv vecka, men man ser ändå att han har kvaliteter, fina avslut och bra emot en. Så jag tycker ändå vi har kvalitet. Mm. Hur ser du på, alltså för egen del då, du har ju varit en sväng i Norge utomlands, du är 28, känner du, drömmer du om att dra vidare en gång till, eller är du nöjd med din tillvaro i Allsvenskan? Australien, ja. Ja, men just, ska till Australien. Utöver det då? Nej, men alltså jag är jättenöjd där jag är just nu, jag trivs väldigt bra i Kalmar, men sen såklart att skulle någonting dyka upp så är man ju öppen för det, men det är liksom ingenting man kan spekulera i, utan jag är öppen för ett utlandsäventyr om det väl skulle komma, men det är inget jag liksom letar efter, utan det ska vara rätt. Mm. Och Elfsborg på söndag då, har ni hunnit börja alltså grotta ner er taktiskt hur ni ska ta er an dem? Nej, det arbetet börjar idag faktiskt. Så vi går igenom lite idag och lite imorgon, och så är vi redo till på söndag. Mm. Vad tror du om deras chanser, Fabbe? Rolig match. Jag tycker det är två lag som spelar på olika sätt. Och sådana matcher är alltid roliga att titta på. Så det är en spännande match. Jag tror Kalmar har en ganska bra chans på hemmaplanen då. Sen är Elfsborg väldigt bra, det ska nämnas. Men jag tror det blir en bra match. Jag tror ni vinner. Jag tror ni vinner med 2-1. Ja, det är bra, Fabbe. Ja, det är bra. Du assisterar Rajovic. Mm. Ja, exakt. Ödmjukt svar. Det låter bra. Okej, men innan vi släpper dig. Vi håller ju på och kokar ihop en spellista på Spotify där våra gäster får bidra med en låt. Vad
Har du någon go-to-låt eller någon låt du lyssnar på just nu eller så som du vill slänga in? Ja, faktiskt. Jag började lyssna på Tjuvjakts senaste album. Och det var någon låt som heter Vad heter den här då? Det är klassiken där när någon vill gå in och kolla så försvinner de ur bild. Ja. Men nu är jag tillbaka. Nu tror jag vi inte hörde. Vad sa du? Vad heter låten? Nej. Jag vet inte om Axel tappade oss här. Nej. Men han kommer nog tillbaka. Han är nog inne i appen nu. Ja, inne på appen. Och om inte får han väl bara sms. Men det där Tjuvjakt, det gillar du inte. Jävlar, slänger fan ut. Kastar mig under bussen. Ja. Ja, men det är väl ett bättre val än många andra som har kommit med låtar till vår spellista. Så det får man ju ge Axel. Nu då? Det är bröts lite där, men fick ni med det eller? Nej, vad heter låten? Långt hem. Det bröt. Långt hem med Tjuvjakt. Ja, men kanon. Vi slänger in den och så tackar vi för att du tog dig tiden idag, Axel. Bra jobbat med Ulla, bra jobbat på planen. Lycka till på söndag och så hörs vi framöver. Ja, det är bara att höra om det är något. Hej. Tja. Vi ska alldeles strax prata med Myggan. Han har en otrolig trippel inför helgen där borta på Gotland. Men innan dess så tar vi ett kort break på några sekunder. Vi är strax tillbaka. Välkomna till världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Idag en känslig fråga. Italienska ligan går en tredjedel av alla skott på mål i mål. Men vad finns i lådan? Bredd en tredjedels meter. Thomas. Gräsplätt från Parma vid Curva Nord. Thomas Brolin, det är helt rätt. För den som vet mest vinner mest. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon denna fredag tillsammans med mig, Viktor Enberg, Fabian Ahlstrand, chefstränare Stocksunds IF och Otto Jormeus. Och numera agent till Axel Lindahl. Just det. Ta honom till Australien. Har du några connections där så du skulle kunna dra några trådar? Ni hade ju er agent, Matti. Ja, han har jag träffat. Nej, men det... Man skulle kunna luska lite. Den ena kontakten skulle kunna leda till den andra. Ja. Och därefter skulle du känner ju ändå folk. Ja, där nere är man svag kontaktnät där nere, men man skulle kunna göra ett försök i alla fall. Mm. Ja, men det är jag är förvånad att inte fler spelare väljer, och Antonsson gick ju till Sydney nu. Förvånad att inte fler spelare försöker ta den vägen. Häftigt land. Mm. Ja, det är det. Ja, men det är ganska långt, så är det ju. Någon som också har tagit sig iväg och flugit iväg lite, det är ju Myggan. Han har ju lämnat fastlandet och blivit en... Det är du som skriver här, en semestermygga. Det tycker jag är kul. Men det hindrar honom absolut inte att leverera speltips. Igår var det stryktipset. Idag är det en helgtrippel. Som det är nog kanske min favorit av Myggans... slänger ihop. Men det är sol och blå himmel på Gotland idag igen. Igår när vi pratade med Myggan var det regn här. Det är mulet i Stockholm idag också. Varför? Ja, du är på rätt plats, Myggan. Varför är det så? Ja, men det är ölivet som vanligt, så är det otroligt bra väder här. Men regn i Sverige och vi har sol, det är så det ska vara. Inga konstigt alls. Du kallar ändå regn i Sverige, vi har sol. Du är inte i Sverige, menar du, eller? Ah, sorry, nu är jag där igen. De är rätt sura på ön, jag håller på med det. Jag säger alltid, i Sverige gör vi så här, vi är folk jättesura. Det känns ju som att det är utomlands. Vad har du gjort sen sist då, tänkte jag säga? Har du liksom, är du igång med kneget eller tar du bara lugnt? Nej, men vi knegar på. Vi har fullbokat här hela helgen, så att det är mycket tjafs. Det var en kyl som pajade igår kväll, så den ska fixas här på morgonen. Och sen blir det kanske 2-3 timmar sömn, så öppnar vi klockan 16 med fullsatt restaurang. Fjäll håller ju på med någon sorts pizzaprojekt där borta på Öland. Ser du konkurrerande på något sätt ändå, Gotland, Öland och hela den svängen? Nej, inte ett dugg faktiskt. Och det här pizzaprojektet känns ju väldigt internt. Det är väl 3-4 familjer som sitter och käkar pizza typ. Det är liksom det är ingen affärsidé. Ja. Men okej, du har slängt ihop en trippel inför helgen.
Jag tänker jag kan ju läsa upp den. Det är ju, innefattar då AIK Häcken, att Häcken ska göra över 1,5 mål, BP Degerfors, BP Seger. Och sen att England ska slå Spanien i U21 EM-finalen. Men vi kan väl börja med AIK Häcken. Du tänker att Häcken gör mål på nationalarenan? De har gjort över 2 mål i 12 av 14 matcher, eller om det är 11 av 14 matcher. Och jag kan inte se varför det slutar nu. Henning Berg kommer säkert vara väldigt defensiv, jag kan förstå sådär, AIK och Friends. Men jag håller vid att det här försvaret är ju, det pratas väldigt lite om hur dåligt försvaret är. Det är Brännström och det är Gudetti som är dåliga, men jag tycker nog att det försvaret är, ja, tre avdann och sämre i Allsvenskan. Och det kommer Häcken att ha skitkul med, för att Häcken är så pass bra att de gör mål. Sen släpper de in mycket mål också, så att jag, visst, det kan bli kryss, men gör 2 mål, det löser de, tror jag. Tankar, Fabbe? Nej, men Häcken måste ju på hästen igen efter ett poängtapp på Norrköping om de ska hota om SM-guldet. För att de har, jag tycker att de är Sveriges bästa lag. Men de måste ju börja, de får inte slarva bort massa poäng. För då kommer de inte ha något med den där guldstriden att göra. Mm. Och BP då, Myggan, du var ju inne på dem redan igår. Eftersom att du hade spikat dem i din stryktipskupong. Du, har du någonting mer att tillägga där? Nej, inte mer. Oddset går ner på BP, så det säger vi att vi, marknaden tror på samma sak, att det här ska vara en vinst. Men 1,89 i morse när jag kollade senast igen, det är jättebra tycker jag. Så hugg det. Ryggar. Ryggar Myggan. Ja. Och sen har vi den här U21-finalen då. Spanien slog ut Ukraina i semifinalen med 5-1 och England slog ut Ukraina. Jag tror det slutade 3-1. Nej, var det Israel de slut? Ja, exakt, England, ja. Med 3-0. Men du tror på Englands seger och du får ändå, man får ganska bra odds, 2,60. Jag tycker det är superbra odds. Noll insatta mål än så länge. Och Spanien var ju rätt skakiga i gruppspelet, ska sägas. Och 5-1, alltså, det rann ju iväg i andra halvlek. Det var väl ett mål bara i halvtid där. Och nej, men England ser upp ett jättebra lag. De blir jättekul fotboll. Jag tror att de får vinna ganska enkelt i finalen. Kanske aningen tajtare, lite nervös i början, men jag tror kommer in i väg. Och oddset är superbra. Jag vet inte riktigt hur det är så högt. Så att det, den är nästan tryggast med att spela kupongen. Mm. Oj. Jag och Axel satt och poddade i vår Premier League på Big Six igår. Och så pratade vi lite kring Englands laget och mönster som Myggan är inne på. Att det är en stark elva. Och när man kollar på spelare för spelare, det är ju mycket ändå, man får ju säga, etablerade Premier League-spelare. Mm. Och det känns verkligen som att många av de där spelarna, alltså, det är otroligt att de ens är i U21. Det känns som att de är äldre. Mm. De har varit med så länge, känns det som, hela gänget. Men de får ju vara 23. Ja, det är väl kanske så. Jag menar bara generellt, jag vet ju att de är i ålder. Men det känns bara, det känns nästan dopat. Ja. Precis. Mm. Och att de skulle kunna spela A-landslaget nästan. Att de är så bra. Ja, ja, verkligen. Vi är med Curtis Jones där, från Liverpool. Är det fjärde, femte året han är med och spelar i Liverpool där, runt A-laget? Det känns som en person som borde vara äldre. Men han är väl bara 22, 23. Så att, ja. Ja, typ Oliver Skipp också. Han kunde vara hur gammal som helst. Ja. Tottenham mittfältaren. Jag tror han var tysk. Tysk? Ja, det låter lite tysk. Det bara satt hans namn i diverse älver. Han var tysk. Ja, men i alla fall då. Den här trippen ger oddsen 9,23. Så det är ju nästan lunchen då. Mm. Vi är där och snuddar. Mm. Det är bra och pruta, då får man. Ja, exakt. Man kan gå dit, man kan gå till Icarus och stulla och pruta. Och som vanligt då, oddset är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB, åldersgräns 18 år. Om man har problem med spel så finns stödlinjen.se till hands. Men Myggan, du har ju faktiskt slängt med en liten, jag har sett fram emot att säga det här, en liten bonus, Janne. Ja, riktig bonus, Janne. Älg, Janne. Ja. Ja, men jag tycker det var roligt, jag tycker det är kul odds. Och det är att England fortsätter hålla nollan då, att de går igenom turneringen utan att släppa i mål. Jag tror det kommer vara jätteviktigt för de gör det. Så leder de 3-0 tror jag de kommer hellre hålla nollan än gå för fyran. Och då blir det Svenska Spel på ett jättefint odds. Och jättekul tv-peng tycker jag. Där kan vi lägga en väldigt låg summa och ändå få lite klirigt tillbaka. 4,60, stämmer det? Ja, jag tror den här du skickade in igår var det 4,30. Vi har ingen, om tittarna så här, vi har ingen grafik på det här. Nej. Utan det här är bara en bonus. Men... Nej. Att England ska vinna finalen och utan att släppa in ett mål helt enkelt mot Spanien. 4,30. Jag vet inte om det kanske till och med har gått upp. Du kanske har bättre koll. Men... Mycket möjligt, men allting över 4 är kul. Och det, jag menar, det är ju verkligen 25 spänn. Det är ju en 100, det är ju skitkul. Så att,
sätt på matchen och kolla. Det blir jättekul tror jag. Det har varit ett bra turnering. Och så var ju han med nu, han SVT-killen och förklarade sig. Så att, får vi stödja dem också. Kolla där. Ja, exakt. Och jag kollade upp det. Finalen sänds på, jag tror det är SVT 2 och på SVT Play. Så den går att titta på lördag. Mm. Ja, men grymt Myggan. Du ska få ta dig an restaurangen då. Den här bonusgrejen, får man knåpa ihop den själv eller? Ja, exakt. Okay. Och just det, och trippen precis. Finns ju som vanligt på dob.1/oddset då, eller QR-koden på, som har, tror jag har varit uppe i bild här. Det är bara att scanna den. Ja, men kanonmyggan. Ser väl. Ja, vi hörs igen nästa vecka. Ta hand om er. Hej, hej. Hej. Hej, tja. Ja, bonus Jannen. Ja, bonus. Vad är det egentligen det där med att lägga till Janne efteråt? Alltså, jag vet inte om jag har hört. Små... Nej, jag tänker om det ändå är någon sån här Stockholmsgrej. Jaha. Nej, inte. Nej. Inte vad jag vet. Nej. Vad glad man blir av att se myggen. Ja, ja jag vet. Det, jag vet inte, han har... Låt han lägga kvar bilden. Ja, behöver inte byta den. Exakt, stillbilden. Men... Sveriges bästa leende. Ja. Lite headlines. Behöver vi alltid, kan man alltid klämma in i programmet lite så. Jag menar, igår, för de som hänger mycket på Twitter. De fotbollsintresserade, som är väldigt fotbollsintresserade, gör ju det. Och då var det ju, kring AIK var det ju, det skickades ju ut så här bomb-emojis. Och vad det verkar så är det ju att det nyförvärvet som är bomben är Anton Saletros, som ryktas bli AIKs transferbomb om man kommer överens då med SM Cannes, där han är nu i Frankrike. Han har ju haft benchen tidigare i Sarpsborg. Mm. Och det vore ju en jättebra värvning för AIK i den åldern han är i och den kvaliteten han håller. Så... Det är något, ja, nu har jag fått in lite nya mittfältare, eller en ny mittfältare. Men jag tror att det där är en spelare som verkligen kan höja laget. På mitt, eller, och framförallt höja mittfältet. Mm. Har du sett honom någonting i norska ligan? Nej. Du har inte sett honom sedan han lämnade AIK? Nej, men jag hörde att han var bra. Ja, det har jag också kunnat läsa. Ja. Mm. Jag tror att Nordin Gerchik som var ute och skrev igår på Twitter att enligt mina norska kontakter så kommer han dominera av svenskan typ. Ja. Ja, men jag såg några så här, ja, men typ statistik spiders som man ska kalla det, och där när han hade jämförts med alla andra mittfältare i norska ligan, ja. Han var ju liksom, bunten är här och han var ju verkligen uppe här för sig själv i en klass för sig. Mm. Men sen ja, sen har han väl varit borta nu från ett halvår. Ja, men exakt, det tror jag inte påverkar så mycket ändå. Det tar lite tid att komma in, men jag tror det där är en supervärvning om han väljer att vända hem. Vad säger du då? Är det som AIK behöver? Ja, det är det väl. Man behöver ju en ledare. Mm. Saletros är väl precis det AIK behöver just nu. Och en AIK-are. Mm. Så bara där är det ju rätt. Och att man inte känns rätt... När den här bombryktet började spridas. Att folk direkt börjar snacka om väldigt stora namn och stora pengar. Mm. Att man blev lite... Ja, du trodde att det skulle bli ännu större. Ja, men det är ju inte, det är inte rimligt att det här är ju en rimlig värvning. Mm. Ja, jo. Ja, du menar att man kastar ju inte pengarna omkring sig. Nej, precis. Nej. Ingen sen om man har chans på Elionossis så ska man väl ta den. Men jag har ju gjort den. Jag har gått i den fällan. Men hur tror du han kommer användas då? Alltså, vems plats kommer han ta? Mm. Vilken spelare är han? Ja, det är ju svårt koll. Nu hur... Ja, men en väldigt... Funktionell, bra fysik. Spel ska göra mycket poäng. Bra utan boll. Bra på att löpa. Och det är där också han har fungerat så bra i Norge tror jag. För att hans spelstid passar väldigt bra där. Och AIK snackar om att de ska bli mer fartfyllda och starka på planen. Och då är han en perfekt värvning i det sättet man vill spela på. Kommer du ihåg Saletros våren 2018? Ja, hur mycket mål som... 2018? Var det 19? Nej, var väl guldsäsongen. För att då var ju Kristoffer Olsson också så otroligt bra. Uh-huh. Så att han fick ju alla hyllningar. Mm. Men det var ju flera matcher som han bara såhär, men Saletros, vad är det som sker? Det var ju när han gjorde så mycket poäng va? Ja, men det var ju Sirius borta. Uh-huh. Så blev han inbytt, han och Stefanelli tror jag. Han var väldigt bra den våren i alla fall. Ja, för han hade ju en period när han gjorde extremt mycket poäng. Gjorde nästan mål varenda match, kändes det som. Ja. Det kanske var det året, ja. Alltså han var väldigt bra våren 2018 i alla fall. Ja. I ett gäng matcher. Och lämnade väl sen nu sommaren. Just det.
Så man får väl hoppas att det är den. 27 år också väl. Så han är inte supergammal. Utan han har många år kvar. Så nej. Men vänder han hem nu så ska han ju stanna. Ja. Eller? Det är ju den här. Varför ska du iväg igen? Eller? Mm. Jag vet inte. Det är det man vill. Mm. Vi hade ju med honom, det var väl någon gång under hösten. När han fortfarande var kvar i Sarpsborg. Så pratade vi med honom om just kring det här med, eller då var ju han verkligen, eller vi pratade ju kring det, jag menar, träningsmängden och hur hårt man kör i Norge och så. Att han var ju ganska kritisk till det här med att varför man, jag menar, modeller man har kört i Sverige jämfört med Norge, hur hårt man kör med träning. Så det känns ju, han kommer ju säkert in med hårda tag. Ja, men där, ja exakt. Men så är det ju verkligen, där är vi ju, där ligger ju efter. Det är ju bekräftat. Det är bekräftat. Ja, jo, men det är ju så här, om du aldrig tränar, ja, men då kommer du aldrig bli starkare, då kommer du inte kunna återhämta dig. Det är så här, ja men du har tränat tufft, då behöver jag 2 dagar kvar för att återhämta mig. Ja, men det är för att du inte har tränat hårt tillräckligt länge, så att du är inte van med den belastningen. Det är det handlar om, att liksom tänja på gränsen hela tiden. Alltså om du springer 40 minuter på milen, då vill du springa 38 nästa gång. Alltså du måste ju tänja på gränsen, men om du aldrig liksom blir starkare, då kommer du bli jobbigare att återhämta dig. Det är den här periodiseringsmodellen och så, som svenska tränare har tagit, att ja, man ska ta freshness. Det ska ta 2 dagar att vila upp sig. Jo, men när vi väl tränar, då tränar vi inte alls tillräckligt hårt. Mm. Då är det inte tillräckligt hård träning. Vad tänker du då kring, alltså, när det, alltså uppehållet som är nu, som precis har varit i Allsvenskan? Ja. Jag tänkte på det efter Elfsborg senast, så var Johan Larsson i studion. Då sa ju han också att vi var inte helt kliniska och vi är inte riktigt i shape till 100% än. Nej. Att så här, är det ändå rimligt att man kommer tillbaks från uppehållet då, att det tar ett tag att komma in i det där? Eller, som du säger då, att man måste ju hålla det för att man ska orka på det sättet. Ja, men det tror jag är lite fall till fall och spelare för spelare. Alltså att vissa kanske behöver bara en så här start för att komma in i det. Andra behöver kanske eller andra har det redan från start. Det är oerhört svårt att svara på. Men det är väl klart, vissa var det Häcken som inte kändes helt vakna första matchen mot Norrköping. Jag tyckte det var ganska märkbart. Mm. Så vissa lag behöver kanske mer till den andra. Mm. Jag tänkte, det var det jag ville, apropå födelsedagsbarn. Vi hann ju bara nämna Aquilani där i början. En annan som fyller år, det är ju Ringo Starr, fyller 83 idag. Ja, det är sjukt, för att det är sjukt, han är 83, han ser ut att vara 53 eller 63. Ja, det gör han. Han är ju, han ser ju pigg och fräsch ut. Mm. Ja, det får man lugnt säga. Det var ju för några veckor sedan eller någon månad sedan i Filip och Fredriks podd. Så då sa ju Fredrik Wikingsson, påstod att han hade ju ett stort scoop. Mm. Och det är ju att Paul McCartney och Ringo Starr skulle gå ihop med Stones. Just det. Och så ska de typ spela Stones-låtar eller någonting. Ja, men de är ju med i deras album som ska släppas. Jag vet inte när. Men det är bekräftat. Eller? Men ni snackas ju om en turné. Ja. Det var väl det han sa. Mm. De ska spela ihop och bara typ spela Stones-låtar. Ja, precis. Men ja, det låter ju spännande. Om det skulle ske, och det känns som att det är någonting som skulle vara, jag vet inte. Alltså du är ju stor Stones fantast. Jag gillar ju Beatles också, ja. Men det känns som att det hade varit, biljettpriserna hade kunnat vara ett höga till en sån grej, för det hade ju varit verkligen en historiskt moment liksom. Mm. Men det är väl också lite för dem att förlänga Stones karriär lite, så att de har några år till att köra. Få in de två gubbarna hade ju varit någonting. Verkligen. Mm. Gubbarna. Ja, vi får se. Vi får se vad som händer. Jag vill också passa på att kuppa in en liten grattishälsning. För det är nämligen så att en väldigt god vän till mig, som heter Jesper Magnusson, han fyller 30 år idag. Så stort grattis, Jesper. Verkligen. Mm. Kul. Väldigt kul. Hur ser det ut på samtalsfronten? Mm, men vi är redo. Ja, vi har nästa, våra sista gäster för dagen på G. Men kanske våra nyvakna. Ja, exakt. Ja, men det är ju så här, va. Det är fredag. Du ska gå på semester. Fabbe, du ska iväg på en liten Sverigeresa över helgen. Runt i landet. Så vi måste ju avsluta det här programmet på toppen då, tänkte vi. Och vi har ju en grej att reda ut. Det var ju nämligen så att i tisdags var det Allsång på Skansen. Och det är väl ingen i fotbollssvängen som har missat det.
eller så här, jag tror många i fotbollssvängen kollar på Allsång på Skansen ändå, men det blev ju ett ännu större intresse sett då en viss låt som spelades på Allsången. Och vi hade ju Bosse Andersson här i dagen efter på onsdagen för att rädda ut det här. Och ja, men han sa ju det ena och det andra. Och han pratade om att det var lite utvecklingssamtal och sådär. Han hade ju inte riktigt uppfattat allting på plats och hur allting hade gått till. Så vi har ju kvar, ja, men vi har ju saker kvar att rädda ut. Och då finns det ju bara en person vi kan göra det med. Och det är ju med programledaren själv. Och det är ju Pernilla Wahlgren. Så det, är ju, det får vi ändå säga. Det är ändå stort för oss. Att, och hennes. Ja, men och hennes fästman, ja. Christian såklart. För det var ju det Bosse var inne på där. Att det kanske var därför det sjöngs lite på det hållet och sådär. Vi ska i alla fall reda ut det nu. Och vi säger god morgon direkt från Marbella till, ja, vi får säga kanske AIK-aren då. Och hennes kärlek, Christian Bauer. God morgon på er. God morgon. Vi får väl helt enkelt gå direkt på det. Det blev, som sagt, det blev ju ett hett samtal bland fotbollssupportrar på Twitter efter det här. Alltså så här, för de som, för oss som är, jag menar, just så här, jag gick in på Twitter på tisdagskvällen, det enda var i flödet. Det var antingen en bild på Bosse, antingen en bild eller klipp på Pernilla som sjöng "Och vi älskar AIK", eller på Sara Larsson som mimade "Och vi hatar AIK". Hur var det egentligen? Var det så att, var det lite av en public service grej att du kände att nu måste jag gå in här och väga upp åt älska hållet eftersom att det var hata på ena sidan, eller var det bara genuint? Nej, det var, alltså jag har inte gått på så jättemånga fotbollsmatcher sådär. Så att det var när vi repa så sjöng Sara "Och vi hatar AIK". Och jag bara, va? Jag är gammal AIK-are. Så att när det sen var direktsändning och live så bara kände jag så här, ja men nu kom det, jag bara nej. Så ska vi inte sjunga, vi sjunger "Och vi älskar AIK". Sen var det lite roligt att jag såg i efterhand att Sara fortfarande mimade det. Så att det blev ju fint, det blev ju public service och det blev, alla fick sitt, både AIK och Djurgården. AIK-arna lite mer. Ja, hade ni, alltså inför, alltså när den här låten spelas, det spelar ingen roll om man är på en klubb eller var man än är, eller om man bara är hemma hos en kompis typ i landet, du behöver inte ha en Stockholms- eller fotbollskoppling, så läggs ju alltid de där raderna till när den här låten spelas. Hade ni på något sätt diskuterat det här med produktionen, att nu vet vi att det kommer att sjungas? Nej, inte alls. Det var helt spontant, verkligen. Så att, och sen var det lite extra roligt i och med att Bosse satt i publiken och han hade sjungit Allsång innan. Och Bosse då kompis med Christian. Så att det blev ju... Och jag och Christian brukar reta honom lite grann. Eller nej, retar jag inte. Men du är ju besatt djurgårdare. Ja, alltså besatt. Jag är AIK-are sen födseln, men inte lika aktiv. Jag förstår. Nej, men precis. Jag var inne och kollade lite på din Instagram, Christian. Det är ju inte svårt att se vilket lag du sympatiserar för. Kan det vara ett litet problem i relationer som att du har ett så stort djurgårdshjärta? Nej, det har ju inte det. Utan det är faktiskt lite kul. Vi skojar ju lite grann om det. Jag brukar säga så här att det finns väl inte någon riktig... Alltså, alla valgrenar är ju AIK-are, men jag vet inte också hur man ska klassificera det, för att tycker jag att man ska gå på matcher och heja på dem. Och så här. Och jag vet inte faktiskt vilken match de senast var på, någon av dem. Och när vi vann senast i derbyt då mot AIK, vilket var underbart med 1-0, så pratade jag med allihopa och jag bryr mig inte så mycket. Men jag tyckte det var så skönt att säga till alla AIK, för att den enda gången jag får mest från Pernillas pappa, det är ungefär när Djurgården har förlorat mot AIK tidigare. Så att det var så skönt att höra om det till honom. Så att, ja, grattis sa han bara. Så att, vi har gjort det som en liten kul grej, och jag tycker samtidigt att det var så passande på något sätt egentligen i det tillfället. Och älskar ett underbart ord. Och jag kommer också tänka på det, att just den dagen var så speciell i tisdags. För att Bosse hade gjort så mycket bra affärer hit och dit. Och det känns som att nu blir Djurgården bara ännu bättre. Det känns som att man har sålt spelare. Och samtidigt då så får då AIK lite extra kärlek. Och då säger vi Djurgården, och jag pratar med en hel del Djurgården, och säger så att de behöver lite energi där i botten. Så Pernilla gjorde en väldigt bra insats för AIK. Men jag är lite nyfiken att höra, vet ni om alla som är på läktaren där, att så här, ja, men nu är Bosse här, nu måste vi trycka upp micken på honom. Till exempel när Hoja kliver fram där och han sätter inte en ton. Att så här, är det så här menat att man ska gå fram till Bosse till exempel? I Allsången? Ja. Nej, men alltså, ni får ursäkta, men jag är så dåligt insatt i fotboll. Så jag såg bara Christians kompis där och bara, men gud vad
Lite. Jag, sagt till henne, jag sa till honom efteråt, men gud, han är ju känd tydligen. Och jag hade sagt för första gången till Pernilla att det här är sportchefen i Djurgården och så här, jaha okej. Okay. Så att det var han Bosse satt ju lite strategiskt till, för sitter man ute på kanten där så får man mikrofonen ibland och Bosse är inte någon världsstjärna att sjunga precis, han kan andra saker bättre. Ja, det får man väl ändå lov att säga. Christian, såg harmoniskt ut i alla fall. Blir du provocerad över att Pernilla inte bryr sig om en derbyförlust? Att du vill reta henne, men hon bryr sig inte? Nej, jag blir faktiskt inte det. Vi gör det faktiskt som en liten skojig grej. Sen är hennes yngsta son är väl lite mer het mot mig. När vi har inte vunnit ett derby, säger han så här lite grann. Så gjorde vi det senast. Då säger han bara, håll käften. Så att det här blir inte, det är faktiskt lite kul grej. Vi skojar. Vi är så olika på nivåer när det gäller fotbollen och kunnandet där. Jag har ju spelat själv på en väldigt hög nivå med Bosse. Så att det är väl också som gör det lite roligare att prata om det, tycker jag, från min sida. Mm, jag fattar. Men Pernilla, som du nämner, du är inte så insatt i fotbollssvängen, även fast då du är AIK sen barnsben. Men så här, reaktionsmässigt efter det här, har du fått mycket meddelande på ett sätt? Har du kopplats in i fotbollen på ett sätt som du inte gjort förut? Ja, verkligen. För direkt efteråt så fick jag meddelande från folk då som jag förstod, en kompis till mig som då var AIK uppenbarligen, som sa att hela AIKs forum är fullt med kärlek till dig. Och de har tryckt upp klistermärken på dig och allting. Så jag bara, ja. Och som gammal AIK så blir man ju bara glad. Ja, det är klart. Men vi måste ju också reda ut det här. Bosse satt ju här i studion och sa att han hade tagit ett utvecklingssamtal med dig på Sturehof efteråt. Finns det någon sanning i det? Ja, men vi gick till Sturehof efteråt och då var ju han där. Så att, ja, då satt vi just och pratade om det där ett tag. Och han är ju rolig, han är skämtsam. Och det roligaste av allt på kvällen, det var när han frågade Benjamin, vad hejar du på, AIK eller Djurgården? Och Benjamin svarade, båda. Det är på den nivån det är. Det är ett otroligt sympatiskt svar, tycker jag. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Det är bättre än att säga inga. Men det är som den här i Jönssonligan-filmen. Ja. AIK eller Djurgården. Eller Djurgården och Hammarby. Svarar om Hammarby. Fel. Du skulle svara till AIK. Då är det bättre att svara båda. Ja, det är kul. Men innan vi släpper det här, jag måste bara, det är ändå väldigt kul. Jag menar, Pernilla, du skojade ju om det också i Allsången. Jag menar, du är ju frontfigur för de flesta stora kanaler här nu i det här landet. Och trodde du någonsin att du skulle hamna in i ett program som heter Fotbollsmorgon? Nej. Verkligen inte. Jag tycker det är rätt skönt. Du kanske fattar och förstår hur stort det är med fotboll i Sverige. Så att ni har fått till och med vara med på det här. Jag fick nästan dra henne upp i morse för att hon skulle vara med på det här. Så att, ja, det är så viktigt för mig. Så, ja, jag är väldigt trött. Och så känns det att nu är hon nog lite mer fotbollsintresserad. Ja, men det var nog Theo, min 16-åring, som spelar i Lidingö akademilag. Det var för att han sa, jo, men det där ska du vara med, mamma. Jag bara, okej då. Ja, bra. Mycket men bra. Men det är också första gången jag lyssnar på er. Så det är jättebra. Mm. Lära mig något nytt också. Ja, men det är bra. Vi kör ju varje morgon, så om ni har tid över, det är alltid bara att ratta in och utbilda dig i ämnet helt enkelt. Jag får nu göra det helt enkelt. För AIK skull. Mm, det är bra. Innan vi släpper det, så vi håller ju också på och skapar en enorm Spotify-lista där vi ber våra gäster bidra med varsin låt. Så jag tänker, ja, det får vara en favoritlåt eller vad ni lyssnar på just nu eller egentligen vad som helst. Varsin. På er Spotify-lista. Har ni Alltid vackra med Benjamin Ingrosso? Den är väldigt bra. Ja, det är en väldigt bra låt. Jag tror den finns. Nej. Är det alltså på Spotify? Ja, absolut. Men det är ingen annan gäst som... Det blir ingen dubblett. Så nej, ingen dubblett. Vi noterar det. Så bra låt. Inte listan ändå. Bra. Christian då? Ja. Måste du vara snabb? Ja, jag måste vara snabb. Alltså, jag tar en bra låt i det här sammanhanget. The Winner Takes It All med ABBA. Mm. Två säkra kort får man ändå lov att säga. Mm. Och två väldigt bra låtar. Ja, men tack så jättemycket att ni tog er tiden. Och det känns bra att reda ut det här så här på fredagen. Mm. Ja, det tycker jag med. Och jag vill bara säga att alla upprörda djurgårdare, att jag älskar djurgårdar också. Djurgårdare. Ja, det är bra. Njut så mycket av semestern där nere i Spanien då. Så kanske vi hörs framöver, vem vet.
Absolut, jag kommer ringa nästa vecka också. Det är bra. Hej då. Ha det fint. Tack, hej då. Hej. Ja, då var det utrett. Då var det klart. Ja, väldigt roligt. Hur känns det? Att få svar på det. Mm. Ja, men det känns ju... Det känns ändå som att det var... Kanske, det var väl ändå de svaren som man ungefär hade tänkt sig. Det känns ju inte som att det hade varit några bråk där på Sturehov direkt. Ändå. Nej. Nej, jag blev glad. Mm. Ja. Jag med. Och bjussigt att de ville ställa upp. Mm. Men vi är inte riktigt klara för dagen. Vi har ju kanske ett av våra favoritsegment. Och det är ju Sveriges bästa förlorare som vi ska ta oss an. Äntligen. Äntligen. Vad har hänt sen sist då? Var ska vi börja? Alltså, det har ju hänt lite grejer. Men som jag sa i början så är ju... Det är många... Alltså, en del gick ju på uppehåll i 22 juni. Okay. Och har uppehåll fram till 12 augusti. Så tabellen kommer att bli mer haltad? Nej, men så här. Jag har valt inför dagens summering då. Så har jag valt att kapa tabellen. Men... För att jag också fått en del, hörru, du har missat det här laget och det här laget. Så då känner jag att det är bättre att dra den vid, det är 10 lag med i serien. Det känns mer klint. Det är mycket skönare för ögat. Men jag har ju fortfarande koll på lagen under. Bruttolistan. Bruttolistan, ja. Mm. Så det är fortfarande 21 lag är väl på den hela. Vi ser det. Ja. Det här är ju, kan man väl se som lite slutspel eller någonting. Men det kan fortfarande ändras. Folk kan trilla ur och sådär. Men ja, alltså. Det är väl ingen... Det som har hänt är ju... Kolla på mig. Det är att det har spelats en match som jag reagerar på. Eller hoppade till över. Och det är ju den... Det är ju Skånederbyt. Österlen-derbyt till och med. Österlen-derbyt. Ja. Mellan... Baskemulla och Kivik. Och varför reagerar jag på det? Det har väl kanske alla koll på. Men det är ju att Olof Lund var på plats. Ja. Och la ut en väldigt fin story. Som jag tror att du... Har du sett den? Nej. Nej. Du kommer älska det här klippet. Vi kan ju kika på det. Om vi får upp det på tvn också. Men det finns en liten detalj. Försvinner. Jag vet inte, det var inget, du kan ta bort. Ja, bra. Det var inget ljud där. Men jag gillar den lilla detaljen. Efter att, typ 3 sekunder att efter domaren har blåst. Mm. Så drämmar han bort bollen. Det ska väl vara varning? Ja, okay. Absolut. Ja. Och så en fin bild på en korv efter. Ja. Men det är väl främst det. Jag tror Olof jobbar bara senap på sin korv. Ja, och inte lite senap. Nej, Alltså jag tycker om senap, men man gillar det ju i kombination med ketchup, va? Ja, och lite rostad lök och sådär. Ja. Men korv är gott i alla dess former. Men om vi tar upp tabellen en gång till så kan vi bara se snabbt vad som har hänt. För att det är ju... Vi kan väl notera där att Kivik slog ju... Ja, de vann med 6-1. Ja, så att de gjorde ändå mål då, Baskerna. Ja. Som då ändå ligger 3 i vår tabell. Precis, så att, men där ser vi också att... laget från förra året, som ni vet är Saleby, de har letat sig in på en 5:e plats. Oj. Så det är ju bra jobbat. Men vi vandrar vidare. Vi skiter i den här och så kan vi bara, jag drog igång en Swish-kampanj förra veckan. Mm. Som den kanske landar lite fel. För den här, det vi har skrapat ihop till är ju 15 spänn. Och det är inte så mycket. Nej. Så då vill jag förtydliga nu att vi skiter i det här med att jag ska ha pengarna till
att lokaltidningarna och så, att jag ska kunna ta del av information. Just det. Och så landade det lite fel att man var ute på kvällen och spelade mycket grodjakt. Så folk kanske trodde att pengarna gick till de här enarmade banditerna och öl. Det gör det inte. Utan nu går alla pengar oavkortat till vinnaren av serien. Det, ah, det är där vi lägger det nu. Ja. Att, så bidra hit. Just nu är det ju, vad heter de? Klagstorp. Klagstorp som har 15 spänn extra i lagkassan. Det är ju en riktig morot för de här lagen att fortsätta vara bäst på att förlora. Precis. Så att var man, konsekventa. Ja. Ja, men så att det blir någonting. Det hade varit kul att dela ut någonting. Även fast det kanske bara är 15 kronor. Men då bidrar vi ju någonting. Kan vi visst det i spelartruppen nästa år? Lite tejp kanske. Facilitet, ja, då kom det en swish här. Ja. Är det sant? Ja, från Anton Edvardsson. 50 spänn. Wow. Snyggt. Han kanske spelar i Klagstorp. Så det är fint. Så att antingen skanna den där QR-koden. Mm. Eller skicka till mitt privata nummer. Även fast det går till vinnaren. Men då är det 072-311-93-94. Ja. Där har vi det. Och det kommer vi såklart aldrig redovisa då. Nu kanske det blir en liten paus med Division 6. Eftersom att de lagen inte spelar. Men när vi är tillbaka så kör igång med det typ augusti då, antar jag, nästa gång. Så ja, vi kan ju alltid ha med. Vi kanske gör en grafik med kassan, hur den ser ut. Ja, men det kommer vi göra. Och nu trillar det in här. Ja, bra. Så nu, fortsätt fischa! Ja, en tyst minut igen kanske. Ja, verkligen. Tidigare var det ju bara en. Det var lite skönt att säga, okej, det är en som har swishat. Det är 15. Kommer den till, guys. Men, vi går vidare. För att nu är det ju som... Ja, nu bara säga, jag är förvånad om att hunnit spela 12 matcher redan. Ja. I Stocksund har vi spelat 8, tror jag. Ja, det är en del i tabellen som har spelat 8. Ja, men en del har inte gått på uppehållen. Nej. Alltså, det är ju match imorgon, tror jag, är det sista. Sen är det uppehåll för de flesta. Men, jag tänkte på något mer, eller? Nej. Nej. För att det som jag främst fastnade för den här veckan, det är att det är uppehåll. Mm. Och det som är det fina med de här lagen i nedre divisionen är ju sammanhållningen och att man får till de här lagfesterna. Ja. Alltså nu borde det ju vara, folk vänder kanske hem över sommaren. De är i föreningslokalen. Ja, och en ölburk som ligger kvar i 2 år. Precis, det plockas fram. Det kanske inte är den stora festen nu. Nej. Den kommer ju i oktober kanske, som att säga. Men nu, det kanske är det den här Swish-kampanjen ska gå till. Lagfesten för... Kanske. Klagstorps IF just nu. Man kan lägga ett meddelande på Swishen. Ja, då kommer vi ju... Ja, det blir svårt att redovisa. Jag tycker att vi skickar ut den. Och så vill vi vad vi vill att det ska gå. Jaha, okej. Okay. Jaha, du menar när vi skickar ut summan? Ja, vi kan suga på den. Mm. Det kan vi fundera vill. På. Men om vi lägger design upp en grej på tvn. Så vi förbereder det här. Men då har jag... Det är... Vilka var det nu igen? Ja, man är inne på de här laget.se-sidorna som är fantastiska. Är den alltså aktiv fortfarande eller är det bara alltså, så här, saker som ligger kvar på den sidan? Ja, det är saker som ligger kvar och att den är aktiv. Ja. Jag är nog kvar på någon gammal lagsida där det ligger bilder på mig, men den är inte aktiv. Nej, jag fattar. Men här har vi Norrmalms IK. Där är de är aktiva på den. De skriver nyheter och spelar truppen släpps och sådär. Så det är kul och bra jobbat. Var geografiskt ligger de i landet? Du har datorn. jag har inte skrivit vad sa du? Norrmalms? Ja, men det är typ Boråstrakten, tror jag. IK eller IF? Vad sa du? Ja, IK. Ja, Borås. Ja. Mm. Ja, men så då är det så här... Då finns det en massa flikar där med nyheter, truppen och lagen och så. Men så finns det en flik som heter bilder. Och där finns det ju så mycket guld på alla de här sidorna. Men jag fastnade framförallt för Norrmalms IKs flik bilder. För då finns det lite bilder från lite årsfester och fester från typ 2007. Så då satte jag mig precis innan här och bara så här. Det här är känslan med låten också. Som det är på de här lagfesterna. Så vi kan ju kolla på klippet och så tackar jag för mig. Kör. Mm.
Den här skulle ju kunna ligga på YouTube och vara uppladdad 2007. Ja. Exakt. Och så att Borås snyggaste 20-åringar. Eller, ja. Det är verkligen, alltså man ser ju också på kvaliteten på bilderna. Det här är ju en gammal digital kam. Ja, alltså bilderna såg ju ut så här då. Hade de här bilderna varit tagna med en iPhone idag, då hade de ju ändå, alltså, med all respekt, men de hade ju sett lite fräschare ut. Mm. Lite så. Men, ja. Nej, jag gillar det här. Och det hade varit kul om... Det, någon berörd alltså, kanske ser det här. Ja, det också. Men har ni lagfester i sommar, skicka det till oss. Mm. Verkligen. Det kan bli det kul. Kan ju vara perfekta startskottet när vi drar igång igen. Och liksom se hur de har varit off-season, grabbarna. Ja, det här hade man velat höra en kommentar från. Mm. Vad minns du från festen 2007? Antagligen ingenting. Norrmalms IK. Ja. Ja, nej, men lycka till där ute. Kör hårt. Mm. Bra, mycket bra. Och bara innan vi avslutar kort då. Du ska ju iväg nu och se lite matcher på plats. Du ska ner till Värnamo bland annat. Vad tror du om Djurgårdens chanser? Jag möter bra lag. Mm. Du håller ju Kim Hellberg väldigt högt. Ja, men jag håller Värnamo som ett bra lag som kommer lyfta. Albion Ademi, min favorit i Allsvenskan. Efter Lidsholm gjorde mål för omgången. Det var väl på tiden. Mm. Det var tredje säsongen i Allsvenskan och noll pizzar. Då, det finns så mycket kvalitet där. Alltså. Det är klart. Det finns men ja, nej, men det får man ju se om man börjar visa det. Men Värnamo är bra. Men jag tror det blir kryss på Finnvedsvallen. Men jag ser fram emot att gå på den arenan. Mm. Bra att du gör det, för de får ju ny arena om några år. Exakt. Och vi snackade ju om det, att man ska besöka den innan. Bra. Mm. Bra. Vi ser väl så. Mm. Och önskar dig, Otto, trevlig semester. Tack. Vad ska du göra i helgen? Jag ska åka till Göteborg i eftermiddag faktiskt. Just det. Jag ska vara så mainstream så jag ska gå på Coldplay. Ja, fy fan. Var inte så där nu. Kan vi inte slänga upp Zlatan story? Ja, exakt. Innan vi kan göra det på story. Ja, vi kan lägga ut det på vår Insta. Nej, men så ja, jag ska dra att hoppa på tåget i eftermiddag med ett gäng kompisar. Så kör vi en helg i Göteborg. Nej, men det blir ju mysigt. Ja, kul för dig. Ja, eller hur? Ingen golf. Det blir paus för det. Ja, men fotbollsmorgon i alla fall tillbaka igen på måndag 8.00. Då är Axel tillbaka så får vi höra hur det gått. Gick för honom i älven. Yes. Det är bara 3 kilometer där. Jag tycker det är lite konstigt sett till ändå att klassiken, ja, men om man tänker så här, ja, men Vasaloppet 90 kilometer, Vätternrundan över 300 kilometer. Det känns lite kort med 3 kilometer simning. Ändå. Alltså jag menar bara sett till hur tuffa de andra. Alltså det är ju coolare att göra en fotbollsmorgonklassiker. Ja, så är det ju. Ja, det är lite. Men Axel sa ju att han ska försöka med det nästa vecka. Han kommer nog lyckas med det, tror jag. Jag tror det finns potential för det. Mm. Vi får helt enkelt se. Vi ser i alla fall trevlig helg och vi ses som sagt igen på måndag 8.00. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.